모습을 마주보 고민할 수 있다. Kristinehamns gymnastikförening har ju ganska så stor verksamhet, va? Det är framförallt är det ju barn- och ungdomsverksamheten som är stor. Och det är vi väldigt glada för. Och det kan man ju se inte minst på den här tävlingen som vi har här idag, som vi har arrangörer för. Har ni många tävlingar per år? Ja, det här är ju UT-tävlingar och det är VM-truppen heter det här. Och det är inte varje år som vi arrangerar det. Det vandrar runt lite grann i länet, men att sen kan vi ju även ha individuella tävlingar där det är tävlande enskilt som gymnast. Det här är ju truppgymnaster som tävlar nu. Så det ser lite olika ut. Har vi några elitgymnaster på gång? Ja, om vi gräver riktigt ordentligt så tror jag att vi skulle kunna ha det. Men det är ju så att man tävlar inte individuellt längre, utan man tävlar främst och satsar mest på truppgymnastiken. Där ett flertal kan vara med istället. Ja, vi ser ju att det är väldigt stora ungdomsgrupper som är med och tävlar här. Mm. Är det en miss där, tycker du, för att få fram en spets? Nej, jag tycker att man ska satsa på bredden istället. Jag tycker att det ger fler chans att vara med och utslagningen är inte så stor heller då. Gymnastiken som helhet, är det många moment vi får gå igenom när det börjar tidigt ungdomarna? Nej, man kan ju börja i familjegymnastik som vi säger, det är det första momentet. Och där handlar det väldigt mycket om lek. Och sen så klättrar man uppåt och då hamnar man i en lågstadiegrupp om man har intresset kvar och så vidare. Och sen så är det hela vägen upp, ända upp till högstadiet kan man säga. Och då är det ju så här att kraven ökar ju med ålder. Men det vet vi ju alla att det är ju både kul och roligt att få den där lilla extra utmaningen. Och gymnastik är ju funkar på så vis att man får träna väldigt länge för att nå ett mål. Men när man väl har nått det målet så är det desto roligare när man klarar att slå den där volten som man har tränat länge på. En kan bli ganska så avancerad även i den här stånd och gymnastik. Ja, det ser vi ju inte minst på de här som har varit med länge. De gör ju
tycker vi, avancerade övningar. Och det är ju höga hopp och det är volter och det är skruvar och det är på trampetten då. Och lika så på mattan kan man ju se att det är avancerade volter, så visst är det så. Mm. Idag ser vi att det var ett gäng med pojkar också. Det är väl inte så vanligt egentligen, va? Nej, och det är vi väldigt stolta över att vi har en sån stor trupp här i Kristinehamn nu. Och vi är ju enda föreningen i länet som har det så. Så att det har blivit utvecklats och blivit jätte, ja, mycket större än vad vi hade vågat hoppas på faktiskt. Och vi hoppas att vi ska kunna föra traditionen vidare. Mm. Inom länet säger du, är det ett stort utbyte mellan föreningarna? Ja, det är det på så vis att om vi tittar på den tävlingen som är här idag så är det ju representanter från många olika håll i länet. Och det är därför den här tävlingen blir så stor. Just idag så är det så att den här tävlingen har faktiskt aldrig varit större. Så att det är ett stort arrangemang här idag. Ja, det fyller ju verkligen den här hallen. Ja, kan man säga. En sån här dag, är det inkomstbringande för föreningen också, eller hur lägger ni upp det? Ja, det är ju inträde så vi får in lite slantar på då, kan man säga. Mm. Annars, vad har ni för sätt att dra in pengar till gymnastikföreningen? Ja, det är ju så här att vi har ju gymnastik både gammal och ung. Och vi har ju även motionsgymnastik, aerobik, spinning som vi har nere i våran lokal nere på Hamnvägen. Och där kommer det in en del slantar som även bidrar till att våra ungdomsgymnaster får möjlighet att få någon ny matta här och där, eller få något extra, eller någon, kan skicka iväg dem på någon tävling och så vidare. Och vi har precis gjort ett stort inköp, eller gjort en stor investering upp till Djurgårdshallen, där vi har fått en matta som där de kan köra volter, och som har kostat väldigt mycket pengar, men vi är väldigt glada över det. Därför att det gör ju att utvecklingen går framåt. Mm. Kommer ni att vara involverade nu när det blir förmodligen två hallar ute på Sanna? Ja, det vet vi inte riktigt än hur det kommer att se ut faktiskt. Men vi har inte runt något sånt där jätteintresse, utan vi klarar att hålla till i salarna bara vi har rätt redskap så att säga. Sen så skulle det vara roligt att kunna arrangera något stort mästerskap där, eller någon stor tävling naturligtvis, där Sverige runda lite mer folk. Mm. Ja, då har vi något att se fram emot då. Jajamensan, det har vi, tycker vi.